Hej, hej! Och välkomna till GTA! Ser du mig? Nej, sen! Snart kanske den här helikoptern. Jag ska landa på dig! Där ser jag dig! Ja, gör det. Kan du landa på mig? Nej, jag missade! Jag landade på framhuvud. Huvud före. Framhuvud före? Framhuvud på... Framhuvud, ja. Vad ska vi ha med de här bilarna till då? Ja, vi ska prova lite olika grejer här vid flygplatsen. För det finns ju lite grejer här som man kan testa. Den här är lite rädd för. Ja, lite livsfarlig. Vi skulle kunna prova den här istället om jag kommer upp på den här. Åh jävlar! Tror du man kan? Ja, jaha. Oj, jag har snyt efter mig. Jag måste bara... Jaha. Du hade snyt på dig. Snyt har jag inte. Leicester, den gamla Manchester. Nu ska vi... Remove wanted level, så. Den här stod jag väldigt, väldigt, väldigt bra på. Det här blir bra. Det blir bra höjd här med. Så där, och så linear vi upp här. Hoppas jag inte flyger ut i vattnet direkt nu. Hej då! Hej då! Nej, det gjorde jag inte. Det var inte alls högt. Vi ska se hur långt du kom då. Jag gillar att det bara, om man ger fasen i att göra någonting så rätar den upp sig själv och bara börjar rulla. Jag åkte helt rakt. That's how it works. Ah, där var du! Hit kom jag om jag bara lät den rulla till efter jag hade... Töntigt. Kort. Ja, vi provar den trappan jämte där också om... Du, boosta in under mig. Ja, boostar! Oj! Det var fan coolt. Ja, det var främt. Jag trodde inte det skulle funka. Det funkar skitbra. Det var precis så du nuddade. Ja. Vi ska ta den här då istället. Ja, den här vill jag prova. Jag tror jag kommer nog inte stå på hjulen när jag flyger iväg, tror jag. För att den här var lite svår att stå på. Den verkar ha samma vinkel som den bredvid här. Så om det inte funkar, ta med den andra. Åh, hej! Va? Jag kommer ingenstans. Va? Ja, men det måste vara trappstegen, tänker jag. Ja, jag slog i väggen där. Ja. Ta den utan vägg då. Den här tänker du? Ja, precis. Får vi se. För det ja, den är annan vinkel än den vi körde först på. Exakt. Jag trodde det var samma. Two different... Oj. Så nu... Woo-wee! Jag hör däcken snurra i luften. Så där, fan. Jag kom en bit. Jag sista landning... Nej, näst sista landningsbanan är jag på. Här är jag, hej! Det var ganska rakt ändå. Ja. Sen ska vi ut. Vi ska ut. Ja. Precis utanför. Åh, jäklar. Hårdaste den där rörde sig. Ja, kan, det gjorde den. Kan, den var ju också väldigt brant. Ska jag boosta på den? Ja, det var det. Du kan boosta iväg den om du vill. Det där tänkte jag. Det rörde sig inte någonting. Det såg ja, lite. Lite bara. För jag tänker den här containern här ute. Mm. Ja. Den här måste vi testa. Ja. Den man åker in med här. Ja. Se hur långt man kommer. Jag vet ungefär hur långt jag kommer med. Motorcykel, jävlar. Motorcykel har ju inte en suck på det här hoppet. Alltså jag kom lika långt nu som jag gjorde... Jag kom längre nu än på hoppet innan. Ja. Som var här inne. Hur fan går det ihop? Det var ett väldigt bra hopp det där. Ja. Jag kommer tillbaka. Eller du, sväng höger. Jag svänger höger. Ska vi testa de små nu? De längst bort där som vi kikade på. De rödvita. Mm. För att då hamnar jag nog ungefär där någonstans där vi ska prova nästa. Yes. Så tänkte jag. Men jag kört för... Nej, här är rödvita. Ja. Och sen inte de som är åt vänster, för då är jag ute i vattnet. Nej, vi tar dig över huset, ja. Så får vi hoppas att det inte slår i takkanten, men... Ah! Det vet vi inte riktigt. Vi kan prova, så får vi se. Vad litet du är. Ja. Jaha, nej men... Killvip! Oj, jag åkte bara typ 15 meter spikrakt upp. Va? Upp! Rätt! Jag slog i takkanten, tror jag. Vi testar igen då. Vi tar den som är jämte huset. Ja, det gör vi. Ja. Jag tror att jag slog till i takkanten så jag bara åkte duttade rätt upp istället. Här blir det nog bra, tror jag. Duttar upp? Ja, duttar upp. Japp, det var betydligt bättre. Ja, bra. Nu är jag
på huset jämte macken här. Jag kommer! Du kan också hoppa där ju. Ja, oj, nu flyger jag över här, men det kanske var det ska. Ja, för fasen, jag är på huset jämte dig. Nice! Det är landet på. Är du fast där nu? Nej. Nej, jag tror jag kan komma ut på något sätt. Eller? Ja, du får åka runt om du inte lyckas boosta över. Fan, du kan inte komma upp på det här taket, tror du? Hela det här taket är liksom ramper. Nej, gör det! Åh, vad roligt! Kunde vi komma aslångt där ju? Ja, eftersom du så högt upp också. Nej. Du har garaget som är här, va? Ja, här är det garaget. Ja, jag är ju där inne. Men jag tror inte jag... Ja, eventuellt. Här är ju faktiskt en kulle med sand här. Jag skulle kunna kolla. Vad är det? Vilket håll du är? Ja, du är vid stranden. Ja, precis. Om jag boostar upp här. Är du rakt framför mig nu, typ? Ja, på det här stora huset med tre kanter på taket. Åh! Nej, det var stolpen där! Anders, jag ska göra det. Det var rätt hus, var det? Jag är längst bort i andra änden, men du kan åka dit sen. Jeff. Det är lugnt. Jag ska bara vända om här, för det är ett jättebra hustag här också. Jag ser det. Körde du upp på huset? Jag hoppade upp på huset. Jaha, okej, ja. Från stranden. Aha! Och nu ska jag inte krocka in i stolpen här, men... Oh, hej! Nej! Asche! Jag får prova igen. Men jag ska ta stranden, för det var jäkligt bra ställe. Ja, det var bara stolpen där du råkade slå i. Ja, exakt. Annars skulle jag fan kommit ut. Jag ser ju faktiskt dig här bortifrån, så det var ju trevligt. Hej! Nu ser du inte längre, för du ser dig igen. Jag vinkade bilen, men du ser ju inte ändå. Så. Nej, det är verkligen inte faktiskt. Nu vill vi se om jag ser väl en eldstrål här någonstans i luften, så jag. Ja, det borde jag. Nu har jag en bra backe här. Ja. Ballahack. Jag är mycket redo för fyrverkerier. Yes. Nu har jag linat upp. Där är jag rakt fram. Okej, nu är jag fan redo. Nu kör vi. Yes. Nu kommer jag på taket. Ja. Oh, jävlar, jag flög över taket. Vänta, du är kvar, va? Eller? Jag är här uppe nu. Är du där? Någonstans. Det är massa... Jag såg att du slog i någonting. Ja, precis. Åh nej, jag är inte vid... Vid de husen där du är kanske. De här, är du på vågorna liksom? Jag är på vågorna, ja. Ah, prutt arsel. Vart där är du? Jag hoppade in. Jag är längst bort på hörnet. Oh, nej, undrar om jag kan bara... Nej, det går inte att studsa över det på något sätt. Nej. Om du inte typ slår i där så är du kanske lättar med fram mun. Ja, men jag tänkte om det fanns någon liten studs här, men det gör det inte. Nej. Men vi kan prova, vi kan ta parkeringshuset annars, för den är också sugen på. Okej, ja. Du vet vilka jag menar, va? Du kanske! Nej, fan, nu hoppar jag ner. Okej, ja, men nu hamnade jag, för jag hittade en liten plupp som jag kunde hoppa upp och vinkla. Ja, nu är du på det taket. Ja, jag är snart, jag är uppe i luften. Jaha! Nej, nu är jag på samma tak igen. Så. Ja, men det är ju det parkeringshuset man åker runt. Ja, men det blir bra. Vid flygplatsen. Ska vi se vart det är. Eller har du någon beskrivning på vart det är ungefär? Ja, det är den som är mitt i, liksom, i cirkeln där man kör runt här inne vid flygplatsen. Det är som en jätterondell. Vid cirkeln där, ja precis. Jätterondellen åker till. Jajamän, ska bara försöka komma ut här då. Ja, så, och sen upp på taket på det. Ja. Jag får väl köra upp hela vägen, kan jag tänka mig. Nu har jag kommit ut i alla fall. Jag är i parkeringshuset. Jag kommer ut! Det här var riktigt bra att köra med här inne. Ja! Ja, det var den. Ja, det ska jag... Nu ska vi se här. Så tar vi den här lilla, den man har för att hoppa ner med. Vi ska se om jag kommer till dig. Är du vid rondellen, typ? För jag tror jag måste upp på bron här, nämligen. Men, nej då, det är det nere. Det är det nere, okej. Ja. Nu är jag på rampen. Jag ska bara försöka... Se vart du är. Nej, jag vet inte vart jag är. Du är nere vid gräset där, eller? Ja. Ja, upp för trappan där. Jag tror du får backa upp faktiskt. Nej, men jag är uppe nu. Jaha, då så. Och här har jag rampen, en sån här rakt upp ramp. Jaha, jag kör fort. Ja, men om du hoppar upp, om du kör fort så kommer du upp till mig. Ja, men det låter bra. Jag kör fort här. Ja, kör fort, kör. Inte boost fort. Nej, jag ska bara gassa. Ja.
Undra om det kommer... Lästa gå! Upp hit därifrån. Nej, det var en bil i vägen. Jaha. Jag såg det gnistra till genom rampen. Om du kan åker på vägen istället så är det mycket lättare. Ja, jag tänkte att man kan åka i... Du får så konstig vinkel annars. Parkeringshuset bara. Ja, ja, det kan du göra. Hopp! Där är du! I'm coming up, so you better get the party started. Chabon. Det funkar. Här är jag. Se vinkla där. Vinkla. Där är du! Ja! Min lilla kompisbil. Ja! För här kanske man kan åka iväg en bil. Oj. Min lilla kompis. Ska jag köra? Ja, för fan. Wow! Du kom arsel långt, va? Ja, jag kom rejält långt. Det var liksom så jag bara... Så här bara... Shit, på hustaket där. Så ja, lät det. Är du... Jag under dig. Under, okej. Till höger. Jag tänkte vi skulle... Jag vill gärna testa det rampen där jag hoppade upp. Jag vill testa det så att du bara flyger rätt upp. Vi ska testa alla tre de här, tänkte jag. Oj. Det finns ju tre såna där. Vi kan börja med den. Så den du var på här nu så åker jag bort dit. Och hopp! Och här. Det gick inte så bra. Jag kommer! Och hopp! Hur många hopp har vi testat nu då? 2, 3, 4, 5, 6 stycken tror jag. 6 stycken. Det blir 9 totalt kanske. Ja! Då måste vi ta en till så kan vi hitta topp 10. Topp 10 hopp! Det är skitbra! Okej, nu kör vi! Ja! Ohohoho! Jävlar! Där! Du är nästa dubbel så högt som den där radiotornen. Fan, hade det varit lite mer åt höger, då hade jag landat... Eller vänster, höger ifrån ditt håll. Ja. Då hade jag landat på den. Vad coolt. Det hade varit skitcoolt. Jag har aldrig lyckats landa där med någonting. Oh. Var, är du på det andra huset nu? Eller är du jag nedanför? Jag flög upp. Där, fan, då har du inte landat än. Här, tillbaka. Ska jag tillbaka? Ja. Bara för att vägen lutar. Jag tänkte det kanske funkar. Var ska jag då? Ska jag... Ja, där var du ja. Ja, det lutar ju här liksom. Ska jag flyga dig så här? Det kan gå. Det gick inte så bra. Och sen har vi nästa ramp på andra sidan här. Yes! Nu alltså har vi alltså provat 8 hopp. Ja, och 2 till så har vi alltså topp 10 hopp. Ja, topp 10 hopp på flygplatsen. Här vet du, här borde jag kunna... Okej, runt och titta. Där är det jag. Ja, kanske att jag kan landa på hotellet där borta eller vad det är. Möjligtvis. Nej, fan, jag vet inte om jag kommer så långt. Jag blir mest högt här. Prepare for takeoff! Oj! Team minusa och så, men det gick bra ändå. Alltså... Hangtimen här vet du, den är rejäl. Se till när du landar. Ja, nu! Ja! Jag flög efter faktiskt. Jag kommer landa... Ja, jag landar på det här. Nu! Helt platt! Ja. Jag är bort på vägen bort. Däråt du åker nu. Bort. På vägen bort. Där, stanna där. Ah! Huset rakt fram. Ja. Kolla till vänster på det. Vänster... Där var du! Vad fint det var! Soluppgången. Och sen är det ju... Sista är ju häråt. Svinbra. Men man... Alltså man hoppade betydligt längre än vad jag trodde att man skulle göra faktiskt. Ja. Och det är trevligt. Det är alltså, om vi bara trevligt. Har det här hoppet och sen kan vi ha ett hopp som vi bestämmer själva. Då kan det ändå heta topp 10. Ja. Faktiskt, för att jag vet den där som vi åkte förbi nu som jag vill prova. Ja, okej. Okay. Som man kan hoppa jättebra med motorcykeln på. Ja, den här är fin. Här hade jag ju, det var ju här jag vann när vi skulle landa på ryggen och spränga bilar. Ja, var det här du var då? Ja, då voltade jag över så jag hamnade på ryggen till den. Jag vill att du vinklar så att du skjuter mig mot hotellet där. Höger sida eller? Vänster om du tittar på rampen. Yes. Det var den jag hade kunnat landa på nyss. All right. Oh, jävlar! Alltså, jag... Är du på taket? Det jag sa att du skulle stanna och titta upp på huset. Ja. Jag flög förbi det här korset.
Det där var sjukt vad långt jag kom där. Ja, då har vi sista hoppet då. Ja, om du åker tillbaka samma väg. Yes, yes. Så, ja, precis. Ja, och sen runt kurvan där. Vad ska jag... Nej, ska här vart... åker jag rätt nu. Ja, kör det. Du får vi se vart du, vilken väg du är på. Oj, det var jättehåla stolpar där. Och sen är du uppe på någon bro? Nej, det är på platsmark. Vänster? Ja. Så borde du vara där borta. Där är du. Jag är till höger här. Mm. Här vill jag bli ivägskjuten. Åh, titta här ja. Jag tänkte om man kunde landa på arenan, men jag tror jag flyger åt helvete förbi den. Okej, topp 10 stunthopp på flygplatsen i GTA 5. Nummer 10. Ja! Ja! Och... ja! Ja! Nailed it! Nice! Jag är på taket! Svinbra! Jag landade typ mitt på också. Ja. Kan du också komma upp här? Jag tänkte kolla om jag kunde. Åh, oh, jämla! Nu ja. Kanske! Ja, ja, nej, du hoppar nej, över. Nej, jag kommer hamna över, ja. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Det var nog enda hoppet du hoppade längre än vad jag flög, faktiskt. Ja, jag var rätt upp bara, egentligen. Ja, det där var väldigt, väldigt bra. Här skulle man också, här uppe... Där hörde jag ja. Dig. Ja, det här taket är ju liksom vinklat åt alla håll, så här kan man liksom bestämma precis vart man vill bli skjuten och liksom till vad. Tänk man bara kunde få spåna här uppe hela tiden varje gång man hade blivit vägskjuten. Men kan man inte göra ett race där då, där som man spånade uppe? Inte med radiostyrda. Nej, det är klart. Det är lite synd, för det här hade man kunnat fan skjuta den. Som en jäkla kanon åt vilket håll man vill. Sweet. Ja. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Ha det bra. Hej då. Hej då.